Ja, hej, Torbjörn Axvik heter jag. Och Christer Andersson heter jag. Jag är projektledare för Vindkraftcentrum som för det mesta håller till i Jämtland, men vi har en del nationella uppdrag också. Vi kan väl trycka vidare. Vårt uppdrag och det vi pysslar med dagligen så att säga, det är ju att de här otroligt stora investeringarna som görs i vindkraft i våra områden också ska komma befolkningen till del i form av jobb och företagande. Så att det är vårt svåra fast enkla uppdrag. Finansiärer är egentligen Regionförbundet i Jämtland och det är Energimyndigheten. Och sen har vi en del kommuner och kommunala bolag också. Och i framtiden hoppas jag att Sollefteå står där också. Men det kan vi ta sen. Något slags övergripande budskap vi har. Nu kommer jag att prata en del om Jämtland förstås eftersom vi har vår bas där. Men vi går över en och annan gräns för jämnan så att det handlar en del om Västernorrland och Sollefteå också. Men vårt övergripande budskap handlar ju om hur otroligt mycket pengar är i rörelse. Och en sisådär 10 miljarder har investerats i vindkraft på Jämtlandssidan historiskt nu. Och det är ju en hel del och vi tror att det är ungefär lika mycket kvar att investera. Och här finns en massa affärsmöjligheter. Vi har hållit på och kartlägger parker en hel del hur det har gått till i själva verket. Och vi har ju jobbat med för att få in lokala företag och folk och sådär. Men vi tittar då i efterskott hur har det gått. Vi har identifierat 400 verksamma företag i Jämtlands län med lite omnejd för de här parkerna i gränstrakterna. Och då handlar det om alltså 400 företag överhuvudtaget och hälften av dem är jämtländska. Det tycker vi är kul. Och sen är den påtagliga trenden överhuvudtaget att det blir fler och fler lokala, regionala bolag som gör jobben. Det gäller på den här sidan också. Vi kollar också hur det går till på det här sättet att hur mycket jobb det egentligen ger. Så då har vi lejt en firma som tar reda på det här varje år. Hur många jobbar i branschen? Och då handlar det från ornitologer och arkeologer över grusbilsförare till tekniker i tornen som håller på och lagar saker och ting. Och då har vi mätt varje år och för 2013 så är det 600 årsarbeten i Jämtlands län. Och för att få lite proportion på det så motsvarar det hos oss hela Jämtkrafts verksamhet plus Skistars verksamhet. Det är de två stora arbetsgivarna i Jämtlands län. Så att det är faktiskt någonting som händer. 2014 tror vi att det blir mellan 800 och 1000 årsarbeten i länet. En tredjedel av de här ungefär i storleksordningen är utländsk arbetskraft. Men vi återkommer till det. Ja, jag har ju roat mig med att analysera och gått igenom 7 stora vindparksbyggen och följt upp i vissa fall ända ner på timnivå vilka företag som har varit inblandade och hur mycket man har jobbat. Och framförallt så har vi också tittat på vilken typ av arbeten skulle vi kunna föra över till lokala regionala företag och identifiera en ganska stor potential inom de här parkbyggena. Vi tittar också på regionala effekter och vi försöker också skapa och informera kommuner, det allmänna överhuvudtaget om hela processen för att bygga en vindkraftpark när man bör som näringsliv och det allmänna förbereda sig så att man verkligen har resurser för att kunna erbjuda sina tjänster när de kommer och bygger sina parker. Och det är väldigt olika hur man har lyckats i olika kommuner. En del har ju inte varit så välinformerade eller sett till att vara så välinformerade om vad som är på gång. Och då när man väl sätter igång och bygger, då är det för sent att börja förbereda sig.
Så vi jobbar hårt med det här och vi tycker att det har gett resultat på våran sida gränsen. Det här är, kallar vi för entreprenörsträd. Det är ett sätt att beskriva vilka som lejer vem i en park, i ett parkbygge. Det här är ju väldigt otydligt för att det blir ett grafiskt problem för att det är så många företag som är inne. Det är 120 stycken ungefär. Så det är svårt att läsa. Men den här bilden kan man läsa på det sättet att de mörkgröna flärparna, det är jämtländska företag. Det här är alltså en park, 37 verk i Bräcke kommun. De ljusgröna är västernorrländska. Och de gula är svenska. Ett är rött, utländskt, danskt. Så det visar ungefär hur det ser ut. Det här kan man ju visa för att just komma fram till att det är många företag som är inblandade. Det är inhemsk, regional, lokal arbetskraft i de flesta fall. Men det här handlar ju om antal. Så att den här röda flärpen där är ju faktiskt, står ju för en tredjedel av arbetskraften också. Det är monteringsföretag, ett danskt företag. Så det är ett sätt att leta eller ja, redovisa det här. För man kan ju använda den här dels för att begripa vilka företag skulle man kunna ersätta med lokala, regionala. Vilka affärsmöjligheter kan en entreprenör se i det här? Var ska jag som entreprenör in i kedjan om jag vill göra jobb? Då kan jag titta på den här bilden. Och det här blir om man då, som Christer var inne på, om man tar och sätter en tidsaxel på den här, generaliserar med några andra parker, så vet man i varje moment vilka kompetenser som behövs. Då kan kommuner, regioner utbilda folk. Företag, eller vi säger så här, länsstyrelsen kan pröjsa investeringsstöd för att man vet att det kommer att behövas några grusmaskiner till, höll jag på att säga, och så vidare. Så det blir ett planeringsdokument. Jag hade två kommentarer till runt den här bilden. Här har vi utgått från arbetsställe begreppet, det vill säga att om man fast arbetsställe med anställd personal i Jämtland så är man att betrakta som jämtländskt. Men av de här 200 jämtländska företagen vi har identifierat som har jobbat så har ändå 164 sitt säte i länet. Nu kanske jag slår in lite öppna dörrar, men jag antar att ni har råkoll på vilken vindkraftsutbyggnad som är på gång i er kommun. Har ni full koll på det här? Förlåt, vad sa du? Jag glömde så. Så här ser det ut just nu i alla fall. Det som är i olika skeden av processen i Sollefteå kommun, inklusive vissa gränstrakter. Då man har ju för tydligen tagit som vana här att bygga precis på kommungränserna. Så att det är vattendelar och höjdlägen och så vidare. Men det som berör Sollefteå kommun, det är att det håller på att byggas 179 stycken och så vidare. Om vi slår ihop regionen då, så är det... Om samtliga byggs här i Sollefteå så är en investering på 24 miljarder. Nu kommer inte allting att byggas för det finns en massa olika parametrar som kommer att påverka det där. Om man slår ihop Jämtland, Västernorrland och södra Västerbotten, då är det 159 miljarder om allting byggs här. Om man omsätter det, nu är det så här att vi har ju gått igenom några parker. Exakt hur många timmar som är nedlagda och hur hög andel regional arbetskraft det är. Och vi pratar regional arbetskraft därför att alla kompetenser finns inte i varenda by, utan vi tittar på regionen, närområdet. Om man omsätter den erfarenhet vi har då från att SSVABs parker, så byggs samtliga parker så kommer det innebära 2186 årsarbeten i Sollefteå kommun, regionala arbetstillfällen. Och det kommer ju sannolikt inte att ske. Men då har jag lagt på Svensk Vindenergis basscenario som egentligen bygger på att inget verk som är i samråd kommer att byggas överhuvudtaget. Alltså det är en väldigt defensiv
beskrivning av det hela, så kommer det ändå att innebära, och det är under förutsättning att man inte gör något mer än vad som görs nu, 814 årsarbeten. Och det är alltså timmar nedlagda i bygget av parken och projektering. Ska man räkna årsanställda eftersom folk ska vara lediga och sjuka och sånt där, så kan man öka den siffran med 25%. Om man tittar på regionen så är det ganska häftiga siffror. Det är alltså 2300 regionala jobb som minst kommer att utföras utan att vi vidtar några som helst åtgärder för att få fler lokala regionala jobb under de närmsta åren fram till 2020, den första utbyggnadsfasen här. Men den stora delen, och där är det verkligen lokala jobb, det är ju driftsfasen. Så att i ett lågt scenario så kommer det att innebära drygt 2000 årsarbeten, regionala årsarbeten eller lokala årsarbeten. Därför att man försöker alltid anställa folk så nära parken som möjligt. Och det var någon som sa här förut att det var inflyttning i bland annat Lungsjön och andra orter. För ungdomar som går den här till exempel vindkraftteknikerutbildningen på 2 år på yrkeshögskola får i stort sett alla jobb direkt, och man har en ingångslön någonstans mellan 25 och 30 000 och man förväntas bosätta sig på sådana orter som Lundsjön och annat. Unga personer som håller på att bilda familj. Ja, lite om hur själva processen går till och där man kan identifiera olika jobb och affärsmöjligheter. Alltså projekteringsfasen pågår under några år. Parallellt med den så upphandlar man. När man har upphandlat de olika entreprenaderna och tjänsterna så trycker man på knappen och bygger. Då tar man sitt investeringsbeslut. Egentligen behöver vi vara inne i den där fasen för att påverka resultatet, och det är väl först nu vi har börjat lyckas med det. Det är ganska svår materia. Om man tittar på jobb och affärsmöjligheter här, om man tittar på just projekteringsfasen där i mitten, så finns till exempel, vet vi för vår del i Jämtland, att de här firmerna finns redan. De finns i Östersund, de flesta. Och det är akademiska jobb. Ganska intressant att det är sånt också, inte bara mer handgripliga sådana. Men sen kommer ju själva byggfasen. Skog och infrastruktur. I de här bitarna då är det ju per automatik oftast regionala eller lokala firmer som är inne och jobbar. Så att det sköter sig i hög grad själv. Sen kommer nästa variant när torn- och turbinleverantören kommer till parken. När själva monteringen ska ske. Då är det mycket utländsk arbetskraft vad det gäller kranar. Vi har inte tillräckligt stora kranar i regionen. Eller tillräckligt många skulle man kunna säga också. Men framförallt så är det montagepersonal som då kommer utifrån. Där räknar vi med att kunna göra en del inbrytningar framöver så fort det är några företag som träder fram. För vi tror nämligen att det mycket väl går att ha regional arbetskraft som kan göra jobbet. Så är det. Men det intressanta är återigen, det är driftsfasen, det är under 25 år, det är de långsiktiga jobben som inte är riktigt kul. Sen har vi fått 200 000 från Vinnova för att bilda en så kallad påverkansplattform. Den ska hjälpa oss att få en massa forskningspengar till regionen från EU. Och då ska man forska på drift och underhåll med spets vad det gäller kallt klimat. För det har vi ju, och särskilda problem med det. Så att här kommer Mittuniversitetet att bli gravt inblandat i detta. I det här ligger också en testpark som vi håller på att försöka lokalisera med så vidriga isförhållanden som möjligt på bortåt en 700 eller 1000 meters höjd. Ja, det är några grejer där. Ja, här har siffrorna hoppar runt lite då. Men vi har tittat lite grann på vad det innebär i regionala och lokala effekter.
Om man tittar då på nuvarande fördelning regional och personal och personal som är från övriga riket eller utlandet, så då har jag tittat på vad det skulle innebära i Sollefteå med den lägsta scenariot. Alltså det är svensk, att till exempel inte ett enda verk som är i samrådsprocessen kommer att byggas. Då blir skatteintäkterna, kommunal- och landstingsskatt i regionen 95 miljoner. Under driften, alltså de här 20-25 åren som det kommer att ske, så kommer skatteintäkterna på den lokala arbetskraften vara 241 miljoner, och det är alltså nuvärden. Om det är så att alla de här regionala som jobbar, nu vet man ju inte hur det är med undanträngningseffekter, men om det är så att alternativet är arbetslöshet, så kostar en arbetslöshet 350 000 kronor per år för det allmänna. Så då är det en besparing på 1 miljard. Till det kommer då, när jag räknar på byggdutvecklingsmedel, på 0,2%. Och det här är alltså Sollefteå kommun på det som finns i pipen nu, och ett lågt scenario är det 73 miljoner. Markarenden är också lågt räknat, med 615 miljoner till markägarna i kommunen. Rennäringen, nu har de ju inte samebyarna här, men de får ändå ersättning för de här parkerna på gränsen här. Och det vill de inte att vi offentliggör hur mycket pengar de får. Och sen har vi fastighetsskatten då, som är ett hett ämne att man ska tilldela där det byggs då. Den är 186 miljoner beräknat på de här, det här lägsta scenariot i Sollefteå kommun. Sen är det ju så att det är både plus och minus då med att det kommer hit utlänningar. Men det är faktiskt så att största turistmålet i Mellannorrland är väl sannolikt Ramsele-trakten. Där är det något i storleksordningen i år, så är det säkerligen någonstans uppåt 50 000 gästnätter i Ramselområdet från utländska arbetare. Och det innebär en hel del lokala jobb, men om vi räknar väldigt lågt, nu är det egentligen affärsturister, men vi har räknat under vad man räknar på en fritidsturism, så skulle de här gästnätterna på det här lägre utbyggnadsscenariot innebära 100 miljoner kronor i omsättning hos det lokala näringslivet. Ja, lite sammanfattning om vad vi håller på med. Jag kan börja med, jag ska ha sagt det från början. Som ni förstår så har inte vi särskilt stort politiskt mandat, utan vi träder ju in när de politiska besluten är tagna. När investeringarna ska sätta igång, då hjälper vi till och med vår kunskap så att säga. Men i vilket fall, vi har en företagsdatabas där vi har alla de här företagen som har varit aktiva i vårt län, i parkerna, och det är en hel del västernorrländska företag. De finns i vår databas, vi har 1700 företag där. Vi vet vilka parker de har varit inne i också. Om det kommer en projektör så kan vi leverera hela leverantörsled åt dem. Så det tycker vi är kul. Vi kommunicerar med dem med hjälp av ett nyhetsbrev, de här olika. Det är ganska mycket beslutsfattare och andra. Jag tror att det är 2500 adresser sammanlagt. Vi har ett rekryteringsverktyg där man som arbetssökande, eller att man vill helt enkelt ta jobb och uppdrag i branschen, kan lägga in sin CV. Sen matchar vi de här personerna med till företag som är intresserade av att anställa folk helt enkelt. Det är ingen riktig rekryteringstjänst, men det är mer en matchningstjänst vi hjälper till med. Det där är nationellt uppdrag, så att där kan alla vara med och få jobb, söka jobb. Ja, vi kartlägger alltså och samlar branschkunskap. Vi håller på en hel del med affärsutveckling, företagsrådgivning. Deltar på en massa olika händelser och events. Så här försöker vi leverera nu då. Sen bara som en liten grej här så.
Nästa år så sätter man igång och börjar bygga 450 verk kring Trondheimsfjorden. Och det vi har lärt oss nu i Jämtland, Västernorrland med att resa parker eller bygga parker, den kunskapen kan användas på andra sidan gränsen i ett antal år framåt. Så att det blir en resa i december för företagare till exempel. Man kan hänga med på till Trondheim, till Norge, till Wind Cluster Norway som de heter där. Ja, vindkraftverken byggs ju inte för att de är snygga eller för att de är fula eller för att de ger jobb eller företag, utan det handlar ju om klimathotet. Tack för oss!